Brad Pitt har lämnats av Angelina Jolie och deras 6 gemensamma barn. Och nu rapporterar Hollywood Life att stjärnan förlorat nästan alla sina vänner under äktenskapet. Enligt en källa till sajten var Jolie en enstöring som inte gillade att socialisera med sin makes bekanta. Något som lett till att Brad Pitt inte hört av sig till sina vänner på flera år. Uppgiftslämnaren förklarar att skådespelaren var förtrollad av Angelina Jolie sedan de träffades och därför gjorde allt hon bad om. Men trots att han är ensammare än någonsin så verkar hoppet inte vara ute för Brad Pitt. I en intervju med radiokanalen Sirius FM säger rockmusiken och vännen Melissa Etheridge att hon hoppas att han hör av sig igen. Hon berättar att de inte setts på 10 år och att det varit svårt att förlora sin vän.